Hej, visste ni varför folk flyttade till kusten? Jo, framförallt på grund av fiske och stenografi. Ju mer samhället växte, byggdes fler kyrkor vid kustlinjen. Samt vattentorn för att få färskt drickvatten. Förutom fisket var stenografiet väldigt populärt. Det ser man på stengrunderna och de handlagda kullerstensvägarna. Samhällena vid kusten är väldigt gamla, men än idag kan man finna gamla och fina byggnader. Det är populärt att bo på kusten på grund av fisk och skaldjur, fin utsikt och fantastiska somrar. Välkomna!